Jaha, hotell Ascot i Firenze. Frukosten är sald. Staden vaknar till sitt liv. Vad säger du? Det verkar inte göra något sånt här. Bo nära järnvägsstationen, den kan anas här borta. Kom en musiker och polisen som släpper fram musiken. Här har vi rummet med all sin aktivitet. Och här på väggen har vi freskerna. Vem har gjort freskerna då? Fresks kanske. De gör tapet. Det är bara tapet. Det är fake. Alltihop är fake bara. På. Tre rörliga sängar. I bästa fall får man upp toalettdörren också. Men hon är ju kräsen. Det finns ingen kulturellt värde i de där filmerna. Det finns ingen... Thank you.